Berättelsen om två krabbor. En vacker dag kom två krabbor ut från deras hem för att ta en promenad på sanden. Barn, sa mamman, du går fult. Du bör vänja dig vid att gå rakt fram utan att vrida dig från sida till sida. B, mamma, sa den unge, gör det bara själv. Och jag ska följa dig. Moralen i historien är: exempel är den bästa föreskriften.